Jag fastnade i Diablo med polarna. Jag är inte ens klar. Jag håller på att typ köra alla grottor och allt sånt där och grejer. Jag är typ halvvägs genom norra the northern part, som man säger så. Jag kommer inte ens ihåg vad det heter. Nu ska vi se. Nu lät den. Då kör vi. Så, nu har vi fått höra den två gånger. Åh fan. Nej, jag tycker ändå rätt skönt spel att sitta små pilla lite i lugn och ro. Det är väl lite så jag känner det, Dibbe. Alltså, Diablo 4. Har liksom inget behov egentligen att köra en game överhuvudtaget liksom. Utan man kan starta där, köra lite grann. Pilla runt och bara softa. Det enda jag blir frustrerad över i det här spelet är att jag lyckas stöta på, vad heter det, The Butcher två gånger i de här grottorna. Små instanserna. Utan att ens vara i närheten av att döda honom, kan jag säga. Din polare bara, jag känner så här att, nej men jag vill småpilla lite, göra lite allting i... Nu har vi bara 60 pilar kvar, liksom... Plocka upp allting så där vart efter liksom. Kolla alla grottor, se vad som händer och bara... Oj. Liksom endgame för mig, det handlar ju bara i slutändan om gear. Och det tycker jag, det känns liksom inte så himla relevant liksom. För mig. Just nu. Swing. Kolla, lyser upp ännu mer. Alltså det är mycket att lysa upp här nere. Jag tänker vi skulle ju kunna bygga någonting med fyra hjul. Eller något sånt där om vi orkar hålla oss på, men... Vi måste ta ut ny riktning här. Jag ser inte direkt någon ny... Där hade vi typ ett vapen stående säkert, eller något sånt där. Ja, en till så jävla spjutskit. Throwing spear. Drop. Sätter vi dem på dig då? Så vi ändå plockar den, tänker jag. Alltså det är inte, jag har inga större kritik på det spelet. Jag tycker det är helt okej att spela. Så känner jag väl just att jag har inga ambitioner att spela direkt så här endgame eller något sånt där. Det är ett hål som suger tid. Det är där stämmer det liksom. Som typ allting. Vänta nu. Pray. You who stands before me, make an offering. Offer pose to me. Spirits are ought to return to the afterlife. They're pitiful being who have lost the way home and wander this land. I am one who returns all pose to the afterlife without prejudice. Good, evil, that's the future perspective of narrow-minded beings. There is no such distinction in wandering spirits. Och jag kan alltså köpa saker för spirits. Nu har vi fått nya magic staffs.
Okej, okay, Dark Klump, vad fan, ursäkta, vad är det? Mycket mörka trän. Ja, det gillar jag också. Alltså det känns lite mer som att det är en throwback lite till typ Diablo 1, tänker jag. Det var ju också så här ganska mörkt. It's cold to the touch and it seems as though it's filled with pitch black darkness. Use it in cooking to get a gloom resistance effect. Huh. Muddlebud. Vi har den här 99 stock. Puffrooms, det skiter vi. Bombflowers har vi en del. Dark tunic. A tunic obtained by offering pose to a strange statue. It's spurious replica of the green outfit once worn by legendary hero. Okay. Ja, sen tycker jag ljudet överlag är också rätt bra. Så det är ju lite musik som går så här, lite bakgrunden och det gillar jag. Det enda jag tycker liksom öppen väg, alltså en grej som jag tycker är bra men även är lite dåligt ish är just där i Diablo 4 är ju att alla fiender scalar ju med dig. Det vill säga att du kan inte vara på ett ställe och liksom grinda för att bli starkare för att göra det lättare för dig. Utan alla fiender, går du upp en level, då går fienden också upp en level. Så att du följer liksom hela det spåret, vilket är att du har ju hela tiden en utmaning om man säger så. Så att det är inte så att jag bara, okej, men nu springer jag runt här och sen får man mindre XP och så vidare. Alltså, så att du kan ju grinda för att gå upp i level, men dina fiender blir ju också starkare hela tiden. Så att du inte så att du kan grinda upp och bara ha 5 levels övertaget plötsligt. Liksom. Inte i alla fall i början, för då levlar ju alla fiender upp. Så det är liksom både positivt att du har hela tiden lite utmanare så att du liksom, när du spelar själva storyn då. Jag vet ju, endgame så kan du ju bara med bättre gear och allt sådär bara plöja igenom. Liksom. Det har jag ju sett liksom. Men att köra storyn där i början av det, då blir det liksom vart efter att du bara liksom... Det har inte varit svårt, det är bara The Butcher som jag stött på som har varit svår. Som är någon rare spawn i vissa dungeons sådär. 2 gånger. Ah, fresh meat! Och så springer han och bara typ slaktar ihjäl en. Man har ju inte en chans. Alltså jag har inte ens varit nära att få ner halva livet på honom. Tier 2. Tier 1 kan man ju inte spela på. Klart man börjar på tier 2. Tier 1 är ju easy. Ja, vi köper den. De andra poster, jag antar att det finns mer sådana här. Vilken skum grej att stötta på ingenstans liksom. En boss av sista bossen som rogue. Men nu när man kör dungeons på typ tier 11 så är det svårt, okej. Okay. Ja, jag som sagt har ju ingen större... Jag vill bara köra lite dungeons, jag vill bara... När jag väl har tid bara, okej, okay, nu... Nu kör jag lite liksom. Liksom inte känna någon hets och grejer, så kommer jag liksom bara spela mitt eget tempo. Det ska finnas en shrine åt det där hållet, där. Och sätta en cooking där. Vi tar riktning åt det hållet då. Snart dags att runda av där också. Och här var det mycket... Okej, det var bara temporärt. Zoomat in på massa, all design är fet. Ja, alltså jag har inget problem med... Jag har inga klagomål alls hur det visuella är liksom. Men alltså, Diablo 3 kändes liksom mer som... Warcraft-grafik liksom.
Medan nu har de ju gått tillbaka till lite mörkare liksom atmosfär. Okej, okay. Jag har ett ganska långt vapen, men vi one-shotade den där. Flasha någonting här. En puff room. Jaha, vad hittar vi nu för någon trevlig liten bombflower? Den missade jag nästan. Okej, ursäkta, men jag skulle bara göra det ljust. Nej! Har vi ett bra, vänta, bra vapen? Vi tar den. Wow! The crew is ganking! Jag såg att det var någonting här under till. Den. The crew! Hit him! No! Hit him! The flux construct 1! Hey, fel låda! Där, nu. Kan ni slå ihjäl honom då? Åh, nästan! Var tog han vägen? Okej, nu fick vi en axel på där. Da, got him! He's dead! Dead and gone. Plopp! Nej, så håller jag på att köra lite sidequest, så här, lite lugn och ro. Jag spelar Diablo 4 så himla lugnt, liksom. Så halvt ofokuserat, halvt lugnt, som en jävla noob. Så casual det bara går. Men, okej, okay, det är åt. Och det är därför jag inte ser någonting, för det är värsta bergväggen här. Det ser inte ut som att vi kan gå upp, så vi måste väl runda den då lite glatt. Eller så är det avstängt för att man måste ha en annan, droppa ner ett annat hål. Kan det vara så slukt gjort av Nintendo? Jaha, det är en sten. Sten har inga efternamn, så honom får man döda. Jag tar den där. Okej. Men... Ah, tack! Det var ju typ dig jag tänkte använda. Men... Okej. Okay. No, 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 no. Så jag vill bara döda den. Så
Så ja. Långstick är intresserad. Jag ska ha lite loot där. Så. Vi bara casual springer omkring här nere just nu för att vi har klarat alla. Vi har klarat alla fyra templen. Det verkar vara så att Nintendo har blockerat det här så man liksom inte kan komma och komma runt, utan det gäller att droppa ner i ett hål för att komma dit. Slut, slut, slut Nintendo, slut. Jag har bara 55 pilar kvar. Your graphical confusing is from Norway, but they call Swedish war god. Mindfucker och random skott, det kan bli bättre. Ja, fan vad kul. Eller kanske vi svänger runt här nu, jag vet inte. Hade vi inte en rockhammer där, där? En rockhammer för att mina. Hej på. Jag tycker att det är lite ont om. Såna här, vad heter det? Roots. Bloody roots. Rötter! Blodiga rötter! Oj. Så nästa gång så fortsätter vi med storyn i det här spelet. Precis. Det är nog så att vi kommer bara inom ett visst område här, tror jag. Men jag som skulle vilja ha en till rot här bara för att få lite. Det är min nya slogan. Geographical confusing. För att se väl att du har laddat upp det från Norge typ. Geografiskt sett så är det ju. Från Norge, det är uppladdat. Men du kallar det Swedish War Goat för att de inte. Och då förstår inte de att du är en invandrare i Norge liksom. Men jag vill bara hitta en rot till. Det hade varit så skönt här, men det är svårhittat här omkring. Jag vill inte slåss mot någonting. Vi fortsätter bara rakt ut här. Groove. Nu kommer vi upp till en ny liksom kart. Eller sektion här nere. Då borde det ju även finnas någon. Lightning root to enlighten me in the darkness of the depth. Men jag ser ju ingenting någonstans. Jag är lite besviken. Jag orkar inte slåss mot er. Ni ger ju ingenting.
Out of the darkness the zombie did crawl. Helt sanslös, ja. Ah, ja. Jag tror vi får skippa lite efter en till rot. Vi hittar ju massor där i början, men... Just nu så vill jag inte... Ah, där var! Där är en! Found one. Finally! Vad värt det. Nu kommer vi bara få säkert vårt lilla pluttelutt-område. Jag vill ju att den ska connecta ihop här. Ja, den connectar ihop lite grann. Skönt. Gött mos. Ja. Och där har vi ju då lookout landing. Så då om man kollar, sätter en, då ska det vara en där, en root. Om min teorin stämmer ju. Det är hästar här nere. Fast skrätt. Häftigt. Men jag tänkte runda av det här nu. That's it liksom. För detta Zelda. Vi har hittat alla tears. Storymässigt. Det var ju rätt intressant. Och nu ska vi ju köra vidare mot, vad heter det? I nästa kommer vi köra Lookout Landing därifrån och grejer. Så ni får ha det fantastiskt bra allesammans som var här tittat och kommenterat. Ni är grymma. Tack igen Limpan för subben. Kort och gott. Så syns vi imorgon. Då ska vi spela varva klart Super Mario RPG. Så är det. Och sen får vi, det lär ju bara vara en kort stund. Så får vi se vad vi hittar på resten av den tiden, kort och gott. Så ni får ha det så himla trevligt då. Game on allesammans. God natt och ha det bra. Game on.